Vad gör Sverige i Afghanistan? Vad kämpar vi för? Vad har vi åstadkommit de 12 år vi varit där? Svenska soldater står under amerikansk befäl. Vi är ockupanter, inte befriare. Hur länge till? Vad var det för idioter till politiker som drog in Sverige i krig? Vi drunknar i mediernas lögner och vår dubbelmoral. Behöver vi fler propagandafilmer om hjältemodiga ockupanter? I vems ögon är dessa människor hjältar? Kanada, Holland, Frankrike har redan dragit sig ur. Ska vi vara kvar till sist och jaga väderkvarnar? Ta hem trupperna nu. Sverige brukar hjälpa fattiga länder, inte bomba dem. Regeringen måste sluta hymla. Trots att ordet krig inte används så är Sverige i praktiken en krigförande part. Sedan den 18 januari år 2002 deltar Sverige efter 200 år av fred åter i krig. Hur många afghaner har Sverige dödat? Varför? Vem gav order om det? Ta hem trupperna nu. Afghaner som dödas räknas inte. Officiellt förs det ingen statistik. Rapporter om svenska soldater i strid hemligstämplas. Är inte Sveriges regering stolt över insatserna? Skäms de? Eller borde de göra det? När slutar det här vansinnet? Förutsättning för fred är att utländska trupper dras tillbaka. Brukar inte alla krig ta slut på det sättet, oavsett om det är Algeriet eller Vietnam? Svenska militärer är beroende av beslut som tas i Washington. Den enda strategin för kriget är amerikansk. Så vem bestämmer när svenska soldater ska få lämna Afghanistan? I praktiken är Sverige inte längre ett alliansfritt land. Hur kommer det sig att vi har råd att spendera miljarder i Afghanistan men inte har råd att betala anständiga pensioner? Hur kan man hävda att Sverige är ett neutralt land? Vad säger lagen om att svenska soldater använder amerikanska dödslistor för att jaga och döda motståndsmän? Vad säger lagen om det? När slutar detta vansinne? Hur länge till?